Fyra männen åtalas nu i Bryssel. Det uppger åklagaren i ett pressmeddelande. Hur reagerar du på det? Nej, men det är väl ett steg framåt. Har man ju lyckats fastställa deras identiteter och dessutom har åklagare domstol ansett att bevisningen håller för ett åtal. Och det är någon typ av kvalitetssäkring av informationen. Så att det är ett steg framåt, helt klart. Och det är ett ganska stort steg framåt, tycker jag. Mohammed Abrini och Krajem, de åtalas för terrorbrott och för delaktighet i aktiviteter utförda av en terrorgrupp. Det här aktiviteter utförda av en terrorgrupp, vad betyder det? Ja, det är väl att man har planerat och genomfört olika typer av terrordåd. Det låter som en ganska fluffig åtalspunkt. Ja, rättssystemet i Belgien och Frankrike är lite annorlunda än det vi har vad gäller terminologi, så att det finns säkert en hel del klarhet och tydlighet bakom de formuleringarna. Det kan vara svårt att översätta rakt av från olika språk till svenska vad gäller juridisk terminologi. Salah Abdesalam, han åtalas för mord genom terrorism. Vad är skillnaden på det och terrorbrott? Ja, vi använder samma formulering i Sverige och nyligen så blev vi två personer fällda för just terrorbrott via mord då, som det kallades för, i Göta hovrätt till livstids fängelse. Så man kan nog räkna med att det kan bli väldigt långa fängelsestraff även i de här rättegångarna. Du nämner de två som dömdes i Göta hovrätt nyligen. Hur många i Europa har dömts för terrorbrott de senaste åren? Ja, det är lite olika det där. Tittar man bara på statistiken från Storbritannien så är det ju hundratals personer. Och vad händer då med Osama Krajem? Kommer han att åtalas i Belgien eller finns det någon möjlighet för honom att åtalas i Sverige istället? Nej, han kommer nog att åtalas antingen i Belgien eller i Frankrike. Det beror på var hans brottslighet har begåtts. Och det där måste man utreda lite noggrannare innan man kan svara på det. Typiskt sett, och det är en sån här huvudregel straffrättsligt, så brukar man åtalas på den plats eller i det landet där brottet har begåtts, om det går. Det är inte alltid det går, då får man åtala på andra ställen. Men det är en slags huvudregel, en utgångspunkt. Och Säpos inblandning i gripandet av honom, den har ingen avgörande roll i det här fallet? Det vet vi inte än, och det kommer Säpo inte svara på heller under lång tid framöver. De sätter i system att vara väldigt återhållsamma med information och det tycker jag är ganska klokt ibland faktiskt. Och hur ser det ut med tidsaspekten när det gäller den här typen av åtal? Det beror på hur pass snabbt åklagaren kan presentera en åtalsbeskrivning och bevisning för att de misstänkta gärningsmännen har begått de här brotten. En av dem som kommer att åtalas, han åtalas för att ha erbjudit hjälp till de båda andra åtalade. Hur tolkar du den rubriceringen? Ja, den rubriceringen, vi har liknande brott i Sverige också. Det är det som man kallar för medverkan kan man säga. Och det innebär att den som det heter då på svenska, med råd eller dåd främjar en kriminell handling, han kan dömas också. Och två andra personer som greps tillsammans med Mohammed Abrini igår har idag släppts efter flera förhör. Vad tänker du om det? Ja, det är också någonting som vi har sett i Sverige, inte minst under sista tiden här. Att ibland så plockar polisen in folk som man måste ställa frågor till för att kunna avföra från utredningen. Och i det här fallet så betyder det att det finns inte anledning att göra häktanden eller anhållanden av de personerna. Utan de är för närvarande ointressanta för utredningen. Att de nu åtalas, kommer det på något sätt att påverka säkerhetsläget i Bryssel och Belgien? Dessvärre tror jag inte att det gör det, utan man måste nog utgå ifrån att det finns flera potentiella nätverk och celler runt om i Europa som är aktiva fortfarande. Och så vitt jag vet, utifrån det jag har sett idag, så vet vi fortfarande inte om Abrini är mannen i hatten på flygplatsen eller om det är en okänd person fortfarande.
Nej, det stämmer bra. Åklagaren, han skriver i det här pressmeddelandet att det inte är fastslaget att han är mannen i hatten. Hur svårt kommer det vara att identifiera mannen i hatten? Han är ju väldigt maskerad på övervakningsbilderna. Ja, och det är knappast en slump att han är så pass maskerad. Nej, eller men hur svårt kommer det att vara? Det kommer att vara lite pusselläggande där. Det kan ta sin lilla tid. Och det som oroar mig lite, det är att den här personen kanske trots allt är på fri fot fortfarande. Vad skulle det då betyda? Dels så missar man ju viktig information. Men det finns ju också en risk att den personen har kontakt med andra personer i det här nätverket som fortfarande är på fri fot. Och som fortfarande har kapacitet att genomföra liknande attacker. Och av det som har rapporterats de senaste dagarna, bedömer du det ändå som att man börjar bli relativt klar med just den här terroristcellen? Eller hur många fler till kan finnas där ute eventuellt? Jag säger så här, jag tycker ju faktiskt att den här är utifrån tidigare forskning och vad jag vet om den här typen av celler och nätverk. Så det här nätverket är förvånansvärt stort. Så att det borde inte finnas så många kvar tycker jag, men vem vet? Och när du säger stort, kan du specificera det i siffror? Ja, nu är vi alltså uppe i drygt 30 personer som är gripna eller dödade på olika sätt. Det är väldigt stort. Jämför det med cellen som försökte attackera Jyllandsposten från Sverige 2010, som var 4 personer. Men många av de gripna eller dödade är män. Är det framförallt män som sysslar med den här typen av terrorverksamhet? Ja, typiskt sett så är ju män, det är ju män som dominerar den här typen av kriminalitet. Och det gäller ju även vanlig våldsbrottslighet också. Vad beror det? Ja, det är övervägande män. Men man får inte glömma bort att det finns exempel på kvinnliga aktivister och gärningsmän också. Men det är förhållandevis ovanligt. Hans Brun, hur många terrorceller uppskattar du finns i Europa? Det vågar inte jag svara på, men vi vet att 5-6 tusen europeiska medborgare har åkt ner. Och att en hel del av dem har kommit tillbaka. Och låt oss anta att 10% har kommit tillbaka. Det pratar om 500-600 personer. Är samtliga av dessa potentiella terrorister? Nej, det vet vi inte, men det är ett väldigt stort antal potentiella terrorister och det kommer att utsätta polisen för ganska mycket överbelastning vad gäller arbete. Och om vi återgår till den här specifika terrorcellen som det har handlat om de senaste dagarna, du säger att den kan vara så stor som 40 personer. Hur pass spridda över Europa kan dessa personer vara? Ja, i dagsläget så finns det ju kopplingar i alla fall till Tyskland, Belgien och Frankrike. Och uppenbarligen också till Sverige. Och till Sverige, precis. Mm. Och det är ju illa nog, tycker jag. Du har ju tidigare varnat för att det kan komma att ske fler terrorattentat i Västeuropa redan under 2016. Vilka mål tror du att de kommer rikta sig mot i så fall? Ja, det är väl de vanliga målen. Judiska mål är ju alltid av intresse för den här typen av rörelser. Och dessutom så har vi fotbolls-EM i Frankrike som den franska polisen förbereder sig för nu. Och det kommer naturligtvis att dra på ett enormt säkerhetspådrag. Och tidigare så har man ju riktat sig mot just en fotbollsarena. Hur säkert kommer det vara att gå på de här matcherna? Det är ju många svenskar som kommer att vallfärda dit i juni och juli. Jag vet att den franska polisen kommer att göra sitt yttersta för att se till att vi får en fotbollsfest. Men det är förstås omöjligt att garantera säkerheten till 100%. Det tror jag de flesta förstår.